Då har det gått så här mycket sedan jag planterade de här. Pixie heter de här. Och då har jag Leka. Jag har en ett substrat som liknar ceramis som heter Aqua Clay. Men man kan säga att det är som små, små Leka. Och sen så är det ren pimpsten. Så tänkte jag att vi skulle se hur det gått. Och vi börjar här med Lekan. Så vi kan få till det lite grann här. Så det är ganska gott om rötter. Vi ser. Här ovan vattenytan så blir det ju då rötter som kan ta syre. Luftrötter kan man säga. Och sen vattenrötterna söker sig neråt till reservoaren. Men det är ganska gott om rötter runt om. Så det är bra. Bra metod att Leka. Så kan vi ta den som kanske är lite okänd för en del. Det här blir lite missvisande både med denna och pimpstenen, för att här ser man ju bara de rötterna som ytliga. Vi ska se om det går att få skärpa här. Det är ganska gott om rötter här med. Och jag tror att det även är rötter inne i själva krukan som man inte ser. Så att jämför man med Lekan så tänker man att ja, men det är mer rötter på Lekan. För att man ser ju, ja, men det är mer luft som man ser längre in, så att säga, i substratet. Så man, jag bedömer det som att det är bra med rötter där nu. Sen har vi pimpsten, ren pimpsten. Samma här. Massor med rötter. Det kan vara lite svårt att se, men det är samma med den jag hade innan och med Lekan. Så att någon slags slutsats av det här lilla testet är väl att om du vill odla, om du vill odla utan jord så kan du göra det. Det spelar ingen roll nästan vad du tar. Ta det du har till hands. Lekakulor är ju lättillgängligt, så använd det då. Skälet till att man inte odlar i jord kan ju vara många, men om du bor i en lägenhet och inte kan slabba så mycket med jord och gegga så kan det vara smidigt med Leka. Nu har ju ingen av de här substraten någon direkt egen näring att tillföra växterna, så man får ju tillföra det och vara noga med det. Men ja, hoppas att det var informativt. Några veckor senare. Tack och hej.